Emil kan ju gå runt och göra som Stella gjorde. Ja, här har vi. Detta är då kolonilotterna. De har förstört allting här. Ska bygga hyresrätter eller hus eller vad man kan kalla det. Här var en gång en vacker trädgård. Kunna gå för plocka potatis. Ja, nu är allting dött. Utan gammal vattenslang. De gamla kolonilotterna. Ja. De lämnar allting bakom sig. Kolla, de lämnar en sten. Okej. Okay. Kan vi hitta något riktigt skitigt här? Oh, det här är inte okej, okay, alltså. Det är betong det här, överallt. Det där är inte nice. Det där är inte okej. Okay. Ja. En gång i tiden så var den här lilla plätten här fylld med grönskande häxter. Det kanske är nu för det i höst, men ändå. Det brukar vara en massa små stugor här som odlar sin egen mat. Ja. Men inte längre. Det är stugor som har verktyg och... Oh shit, vi har hittat något mera. Exposed. Oh shit, kolla här då, här är fan guld. Åh jävla massa skräp. Det här är fan inte okej. Jävlar. Han har ju haft party här för fan. Jävla. Det här är inte okej, på riktigt. På riktigt, det här är... Odling 44 har vi här. Weedplantat 44. Ja. Ja, det är tråkigt att se, men det är bara så där. Och kör naturen.